Hej på er! Jag tänkte bara snacka med här denna kvällen och vi ser runt lite i tunnelväxthuset och pratar lite om vad som ska ske i köksträdgården och så. Jag tänkte att det kunde vara kul att se lite så här, att jag bara guider runt här i ett videoklipp. Och hur vi ligger till nu, så jag tänker vi startar och bara liksom jag vänder på kameran och vi ser vad som sker. Nu vet, här är ju min del i tunnelväxthuset som är amerikanska blåbär och de verkar må jättebra nu. De har fått lite gödsel och jag håller på att vattna jättemycket på så här våren för att få en riklig skörd. Och för mig här då på Högland så brukar de här börja blomma mycket tidigare här inne, så då får jag täcka dem med fiberduk. Men det är så lyckat för mig som odlar i så kall zon att ha dem här inne. Sen i tidigare vlogg så vet ni att vi satt in grönkål. De har råkat ut för riktiga köldknäppar. Men i alla fall, en lever och kommer igång där nere. Sen hoppas vi på att den ska ge frön till oss i år. Att den ska liksom blomma ut. Så att den ska få stå kvar här inne. Och vi hoppas att den börjar blomma. Så att vi kan ta egna grönkålsfrön. Det är liksom något vi vill bli duktiga på. Här är min vintersådd som jag gör varje vår. Så här kommer det morötter, det är sockerrätter, det är två rader med rädisor. Det är kinesisk kål, sen är det olika, här är det någon palmkål i den raden. Sen är det dill som kommer, jättefint. Här är olika, det är tre rader med pak choi och en till pak choi faktiskt därmed. Det här är också en pak choi mix sallad som är favorit, som är så här supergoda att äta sen. De är så fantastiska i färgerna och man blir liksom glad av att äta den för att den är så färgglad. Sen kommer två rader med romes sallad här också, tror jag det är earliest of all jag har där. Och längst bort där så testade jag en salladsmix från var det fransk salladsmix tror jag. Och den kommer också jättefint. Sen här uppe står lite kålsådder. Vi har planterat om jättemycket till brätten som heter familjeodlingen där som står. Men vi har reserver kvar här. För några liksom fryser ihjäl kanterna på den där. Så att då kan det vara bra att ha reservkålplanter som får hoppa i där. Det här såg ni i senaste vloggen att jag satte upp det här och i det premiär ikväll blir det för de första olika plantorna och det är stjälkselleri och rotselleri, det är purjolöken, det är mer purjolök, det är salladslöker och så är det alla former av kryddor och så är det lite känslig vitkål som står här inne. Så det är då hopkittat här nu för att det här ska funka och hålla temperaturen här inne. För i natt hade vi faktiskt 5 minusgrader. Så det behövs att det skyddar här inne. Sen har jag min bädd av spinat och havre blev det här i. Det är både barnens förtjänst och så är det från att det är mycket hönsgödsel under och som det var havrespill kvar i. Så att här kommer lite av självhushållningen av spinat och den börjar bli riktigt fin. Kolla här liksom. Va? Hur snyggt är inte det? Supersnygga spinatblad som man kan börja ha i smoothies på morgonen och omeletter och sånt. Så ja, idag har det nog vuxit så att man nästan syns. Så att nu kan jag börja gå ut här och plocka det på morgonen. Plus att vi vill ha det till självhushållningen då. Den får jag lägga. Det är ju synd att kasta den. Sen jag fick täcka min färskpotatis med ensilage för Nils. Han tyckte det här var en rolig sandlåda att hålla på med. Så att, jag har skyddat bädden just för att han inte ska plocka upp mer färskpotatis här med sina leksaksmaskiner och sånt. Så då fick det bli ett sånt skydd. Då direkt slutade han röra det. Här står det jättemycket bärbuskar och sånt. Och lite kryddor och någon ros är det. Och det här satt jag jättehårt på nu att få ut i mina häckar i köksträdgården. Jag tänkte vi kika lite ut här för jag började ju bygga på den här köksträdgården förra året just, så att det ligger några bäddar klara här. Jättekul, kolla här. Jag gillar att jag har långa rader med gräslök så det satte jag ju förra året. Och nu är det på gång upp här hela sidorna så att det kommer bli jättefint sen med lila blommor längs med hela raderna. Så här ska jag nästan vara hela veckan och hålla på och gräva ut de här bäddarna.
Och så idag har jag hämtat en silage, ligger där borta, för att ska täcka alla bäddar, precis allihopa här nere. Och de som är på kanterna där uppe och runt alla bärbuskar och sånt som är på kanten här. För att de pratar ju om att det ska bli torka. Och då vill jag så gärna att allting är täckt. Jag har liksom börjat lite här borta vid vad heter det, krusbär. Vi ska se om det är för mycket vind här. Men vi ska kolla här. Då lägger jag lite, har lagt lite hästgödsel så här i botten. Och så börjar täcka med ensilage runt. Så att det ska ge jättemycket. Det är samma sak här. Barnen leker med allting. Så det ligger ju huller och buller. Nu när det är så härligt väder. Liksom, titta här. Kolla kaoset. Men de har roligt. Så då får det se ut så. Men här då. Här är ju några av buskarna. Så det ska ju gödsel plockas runt den ogräset. Och så täcker jag med lika mycket ensilage här. Så ska det i planter hela vägen. Och grävas vidare och runt bort här. Så att det möter den runden där. Och så är det vidare bärhäck dit bort hela vägen. För i min självhushållningsstrategi så är det att det ska vara överflöd av bärbuskar och fruktträd och sånt. Så att det verkligen finns i överflöd. Det ska finnas i jättemånga familjer att äta och det ska finnas i de vilda djuren och så. Vad kan jag prata vidare om här då? Jo men här ska liksom krattas ut då och täckas för. Denna har jag krattlat lite i. Testade för ett tag sedan då när snön försvann. Och sen här är ju min sparrisbädd. Den har jag kantskärt och grävt upp på. Och den ska också täckas så att den håller sig fin. Det var så himla mycket ogräs förra året. Så då vill jag att den ska försöka hålla sig finare så. Och här är ju min hallonhäck. Den har också hönsat i jättemycket. Men jag har lagt på lite gödsel och sånt. Men de är på gång att vakna här. Jättefint, så det blir så roligt att se i år. Och jag hoppas att det blir massa skott här nu då. Så att jag kan föröka den här häcken ännu mer. Och så är jag sugen på att göra ytterligare en då. För ja, det här pratet med om hallon eller bärbuskar och sånt i överflöd. Det här är en av de grejerna. Så jag köpte 10 planter. Och hoppas att de liksom ska vad heter det, sprida sig så att jag kan liksom flytta dem vidare. Och vi har pratat om att vi kanske ska ha på familjeodlingen sen ännu mer. Så ja, nej, det vore jättekul. Något jag kommer på med, för att jag har fått kronärtskock i år, flera stycken. Det är jätteroligt. Så jag måste komma på någonstans i den här trädgården jag kan ställa ut pallkragar och ha dem i. Så det måste jag hinna med nu det närmaste, så de inte blir dåliga de här, utan de kommer ner i marken och kan, vad heter det, skjuta iväg. Men det kanske går att göra det i mitt stökhörn här borta. Som ser ut som, hej, kom och hjälp mig. Men det är så. Det är typ den tiden på året nu där allting bara känns lite skräpigt och så innan det blir riktigt grönt och man får ordning på det, har grävt runt och stökat i ordning. Men så är det ju lite. Men det är verkligen superhärligt väder. Jag vet inte hur ni har det. Men här lovar de sol framåt och det är ju varmt och skönt. Jag tror jag går in här så jag skyddar mig själv lite. Det enda som är lite läskigt är ju att de börjar prata om att det kan bli en likadan sommar som 2018. Och det vore ju skitotäckt. Det som gör mig så fruktansvärt rädd faktiskt är att jag ser folk som önskar att det ska bli en sommar som 2018. Jag vet faktiskt inte vilken värld de lever i riktigt, för att begriper de inte att det var så fruktansvärt trots att det påverkar livsmedelsproducenterna här. Förstår hur det påverkar dem i andra länder där det är ännu varmare. Hur stor risk det var för skogsbränder. Liksom, direkt med att det fjuttade till här någonstans så hade det ju kunnat sätta eld på så att det blev som fruktansvärt skogsbrand här. Jag vet inte vad för värld de lever i som inte förstår att det är fruktansvärt att det börjar bli såna torra perioder. För mig är det liksom så här, börjar redan få en klump i magen för att de har lovat sol så långt framåt nu att vi inte får någon nederbörd. För vi har verkligen börjat satsa skithårt på att samla vatten och sånt, så gud. Jätteläskigt. Ni får gärna berätta vad ni har för väder och vad de har lovat framåt hos er. Jag uppdaterar väderappen flera gånger nu för att ha koll på om de börjar lova regn och om de börjar ta bort det så, för att
usch, det påverkar mig jättemycket. Jag tycker det är otäckt och som odlare då försöker vi hela, ja men som nu då min strategi att börja täcka allt redan nu med ensilage för att försöka bevara fukten i jorden och så samlar vi regnvatten. Vi har samlat jättemycket till familjeodlingen och jag är på gång här så att det är en utmaning i framtiden antagligen att kunna odla, odla med torka. Det ska vi inte prata vidare om så, men ja, jag tror jag hann titta över lite av alltihopa här. Så ni fick en liten hint om vad som händer för som sagt var, det ska grävas och plockas här men jag vet inte om jag hinner spela in vlogg till nästa helg för att vi ska hålla på så mycket med veden så att den blir klar också. Och så håller jag på med flytten av min medlemsportal till Malos medlemsportal och ska flytta alla medlemmar som vi har och det tar lite tid och så. Men det här kan vara kul att kika runt lite så här när det ändå börjar säsongen och jag kanske gör några sån här uppdateringar lite längre fram, kanske en gång i månaden vore kul med en sån här bara rundsväng lite och då kan man ju kanske göra det på familjen och odlingen också. Men ja, jag ville bara kika in och visa runt och ja, nej men det är skitkul att hålla på med YouTube så att jag tänkte att jag testar det här enkla formatet för att inte bara försvinna iväg helt plötsligt för att jag har så mycket att göra. Hoppas du gillar det här för då tryck en tumme upp och lämna en kommentar så vet jag att jag ska fortsätta med såna här snabba enkla videos där du får hänga med lite på vad som händer just nu. Så ha det så bra så hörs vi snart igen.